Ja, nu har vi kommit till en spännande skola som heter Säbyholms utbildningar. Och här känner jag igen en kille som heter Lennart. Jag tror vi frågar Lennart vad det här är för skola, vad de kan erbjuda ungdomarna här i Stockholm. Ni ligger live på webben, så nu får du möjlighet att berätta lite om skolan. Jaha, ja. Ta micken själv sen, min gamla rektorskollega här. Ja, naturbygdsgymnasium, Säbyholm. Vi är numera en friskola sedan 1,5 år tillbaka. Och det vi erbjuder är naturbygdsutbildning inom framförallt trädgård, hund, sällskapsdjur och häst. Nytt för kommande år är sportfiske, som vi har upptäckt är en bransch i vardande i Stockholms län. Där det behövs fiskeguider, det behövs kvalificerade folk för fiskevårdsbutiker och annat. Sen är vi mycket stora på hund och vi har där unika möjligheter i och med att vi har en skog på ungefär 80 hektar. Där vi då besitter jakträtten också, så där tränar vi mycket sök, spår och annat. Vi har inom trädgård har vi ett mycket väl utbyggt system sedan väldigt, väldigt långt tillbaka. Och samtidigt med områden finns det en god arbetsmarknad eller också har man möjlighet om man är själv lite driftig att starta eget företag. Det var väl ganska kort. Vi är 200 elever, en liten skola. Vi har 125 internatboende elever och av dem har cirka 70 stycken hundarna med sig på skolan. Sen är det också ett 30-40-tal pendlande hundar som kommer till skolan varje dag. Så att ungefär 100 hundar om dagen finns ute på skolan. Så det är liv och rörelse hela tiden. Tackar. Då tackar vi Lennart för den presentationen och sen önskar vi Säbyholmsskolan lycka till framöver. Tack och hej!